Så, då har vi den här uppgiften som jag ska jobba med. Då har jag 4s multiplicerat med en parentes och då är det hela 4s som jag ska multiplicera med s här. Så det blir 4s i kvadrat. 4s i kvadrat där. Sedan får jag 4s multiplicerat med 3. Så det blir 12s. Så. Sedan har jag ett minustecken, så då låter jag minustecknet stå kvar. Gör en ny parentes och så sen så utför den här parentesmultiplikationen. Så 2s multiplicerat med 2s, det blir 2 gånger 2 som är 4 och s gånger s som blir s i kvadrat. Sedan minus 3 gånger 2 som blir 6 stycken s. Sedan 1 gånger 2 så blir det då 2s. Och så sen 1 multiplicerat med minus 3 som blir minus 3. Så, lika med. Och så snygga till det som finns här inne i parentesen. Så jag får 4s i kvadrat adderat med 12 stycken s. Sedan minus parentes, 4 stycken s i kvadrat. Minus 6 plus 2, det blir minus 4 stycken s. Minus 3, sådär. Så jag har 4 stycken s kvadrat plus 12 stycken s minus 4 stycken s kvadrat plus 4 stycken s plus 3. Det här minustecknet före parentesen, när jag tar bort det så ska jag ändra tecknen på samtliga termer inne i parentesen. Och då blir det sådär. Sedan snygga till det här lite grann. Och då ser jag det att 4s i kvadrat och minus 4s i kvadrat, de tar ut varandra. Och nu ska vi se, då ska jag byta färg på pennan här igen. Kvar får jag då 12 stycken s plus 4 stycken s. 4, det blir 16 s här då. Plus 3. Så.